Hur spännande var det i VM i hästhoppning? Väldigt spännande. Det var sjukt spännande. En av de mer dramatiska kvällarna som man har kunnat ta del av i svensk ridsport. Men det slutade med en silvermedalj i världsmästerskapen mot USA. Och då kan man ju antingen säga att man vann silver eller förlorar guld. Jag tycker det är vann silver. Vad garvar ni åt? Hej hela laget. Hej. Välkomna hit Fredrik Jönsson, Peder Fredriksson, Malin Bajard Jonsson och Henrik von Eckermann. Mm. Var det något kul på bilderna som inte vi amatörer fattar? Ja, mitt sista språng i omhoppningen var lite sådär. Det var ingen stilridning den här sista rundan direkt. Nej. Men känslan då, den första VM-medaljen på 16 år. Hur var det? Det kändes bra. Den har suttit långt inne, den här VM-medaljen. Mm. Du var den tidigare. Ja. Mm. Vad var det som var nyckeln till att det gick vägen den här gången? Vi hade ju ett bra lag, det visste vi när vi åkte dit. Vi hade ju höga målsättningar och vi visste vi skulle kunna ta guld. Det var fyra bra ryttare med fyra bra hästar. Så att, men sen är det ju väldigt svårt att det är en sak att vilja och försöka och sen att göra det nästa grej. En rookie då, Fredrik? Ja, rookie och rookie. Inte åldersmässigt kanske. Fantastisk Nej. Sport det här. Blev du stöttad av lag? Är det en lagsport här egentligen? Ja, men det är en lagsport. Alltså, det är ju en individuell prestation man gör. Men när man rider i lag, då är det en lagsport. Och hur yttras det sig? Nej, men man hjälper varann, man stöttar varann. Och sen är det ju viktigt tror jag, att man kan ge varann det utrymmet man behöver för att göra sin egen prestation. Jag fick väldigt mycket hjälp av de här tre. Av vilken art? Alla möjliga varianter. Vad säger du? Nej, men nu kan vi ge lite små tips om vad som kommer hända och ske på plats. Eftersom jag varit med ett par gånger. Det påminner ju lite om golf. När man pratar med golfare så tycker de att det roligaste som finns är att spela i lag. För att de aldrig gör det egentligen. Och när de har gjort det, spelat i lag, då blir det nästan ett lag även sen när de tävlar individuellt efteråt. De har någon sorts feeling. Är det samma här i sporten? Känner ni lite för varann även nu när ni tävlar mot varann i helgen? Det gör vi väl ändå i och för sig. Jag tror framförallt att tävla i lag är ju roligt om det går bra. Men det är ju ännu tråkigare än för dåligt, för det är ju fyra tjuriga. Liksom. Så är det ju. Dela glädje är ju liksom. Men om de andra tre gör jättebra och en gör det dåligt, det är inte kul heller. Ja, nu får vi ju räkna bort den. Så det är då man är glad att man har lagkamrater. Det är ett droppscore varje runda, så det är vi glada för ibland. Det finns en viss marginal. Ja. Ja. Men för sporten i sig, vad betyder den här formidabla framgången? Ja, den betyder förstås jättemycket. Där på plats så var vi ju såklart inte jätteglada över att det blev en silvermedalj. För vi red ju om guldet. Vi vill ju ha den där guldpengen. Men självklart för sporten så är det jätteviktigt att vi vinner medaljer. Det är de som räknas i slutändan. Och vi är förstås fantastiskt glada och stolta att ha gjort det här. Mm. Hur har det gått med din kus? Coldplay har man ju läst om. Den är värd miljarder. Nej. Du har fått några bud i alla fall efter det. Du har fått en del bud, en hundring i alla fall. Och du en 100 svenska kronor, ja. Plus lite till. Ja, men du håller emot. Jag håller emot, ja. Nej, men vi ska väl försöka göra en satsning framåt. Men det är klart, man måste ju tänka på de här frågorna. Ekonomi är ju en stor del av denna sporten. Så är det. Ja, hur mycket måste ni syssla med det och hur mycket har ni människor som kan gå där med hoven och försöka finansiera den här verksamheten? Jag tror alla har lite olika upplägg, men ska man ta det hela vägen så måste man ju ha lite hjälp, så är det. I alla fall en sån som jag menar, man får inte in hur mycket som helst i hjärnan. Så enkelt är det. När du säger satsning framåt, vad betyder det? Vad är det för stora tävlingar som väntar? Alltså ett stort mål som ligger väldigt långt bort nu, det är ju OS i Tokyo, för min egen del. Mm. Det är så, har man en sån häst och behåller den så måste man ju ha den målsättningen. Annars, är det once in a life häst, Coldplay? Det hoppas jag ju inte. Men jag har ju börjat lite sent på den här nivån, så att jag får ju... Ska man inte rida OS som 65-åring så kanske man får sikta på nästa OS. Så är det. Ja. Vad säger du om den kommentaren? Du har några år kvar dit i alla fall. Men... Vi är ju samma ålder, jag och Fredde. Nej, men jag tycker vi är alla jätteglada för att han behåller hästen och det är kul att ha han i laget. Mm. För oss som inte själva är i ridsporten och vet hur det är, alltså, att det här är ju
ett halvt ton djur som man ska bemästra och som ni gör då till intill perfektion så att säga. Kan man förklara för den som står utanför hur det går till egentligen? Vad bygger det här samspelet på? Ja. Hur lång tid har vi? Just det, det är svårt att dra det på några meningar såklart, men det är ju egentligen det handlar om. Att kunna få det här, få hästen att göra det vi vill. Med så små medel som möjligt och så bra som möjligt. Men man kan utesluta muskelkraft, va Henrik? Ja, alltså, vi ser Malin är inte så stor. Så att jag är svag? Nej, inte svag ska man säga. Men självklart, det har inte med muskler att göra, utan det har med mycket... Och särskilt som hästarna har blivit mer och mer, ska man säga, blodshästar, mer känsliga och mer... ja, så det är väldigt mycket... Men har ni själva haft några punkter i er karriär när ni har psykologiskt liksom fått ett genombrott och tänkt att nu förstår jag mycket mer vad det handlar om, att man hittar rätt? Ja, man tror det, jag tror nästan varje dag, men så... I alla fall så kommer man tillbaka och säger att man inte har blivit... fullärd, utan det är alltid någonting nytt att lära. Men det är det som är, tycker jag, skärmen i våran sport. Att jag tror man aldrig kommer fram och säger gud, nu jag är färdig, utan det finns alltid någonting nytt. Med levande djur, och de är precis. Olika varje dag, så det är ju, vi känner olika varje dag. Vad är dagsformen på hästarna idag då? För nu står ni ju inför tävlingar här i helgen. Precis, vi ska ju tävla i eftermiddag på Friends, och nu är det ju första tävlingsdagen. Hästarna har varit här nu sedan i onsdags eller torsdags. Och det här är med alla lite olika också. Någon kommer vara lite spänd, någon kommer vara pigg, någon kommer vara... Så det får man se lite vad dagsformen är. Det vet man inte först man kommer ut från banan. Och det är inomhus. Ja. Och tack och lov i och för sig att det är inomhus. Ja, jo, det har rätt. Men hästar är väl lite olika där om de gillar att hoppa ut eller inne, eller? Ja, nej, ja, det är absolut. Samtidigt är de här hästarna som vi har på de här tävlingarna är ju vana att gå både ut och inne. Så det är, och arenan här är ju stor, så det är en fördel. Stor tävlingsyta. Och finns ingen vattengrav. Ja, det är en bra grej. Ja. Bra för mig. Men hur... Ja, precis. Du har haft lite problem med det där, eller? Din häst? Ja. Nej, det var... Ja, det är väl mitt problem i slutändan, så att säga. Det som Peter sa, det är ju vårt jobb att se till att det funkar. Det funkade inte riktigt en runda. Får man bli förbannad på sin häst? Skylla på den, liksom? Går det? Nej. Nej. Nej, slutändan så måste du göra jobbet hemma. Hur mycket äter man med hästen? Om du till exempel skulle rida Malins häst, funkar det? Hur mycket sämre blir det ekipaget än Malin sitter på? Det vet man inte, det kanske blir bättre. Han är helt övertygad om att det blir bättre med honom på. Nej, men det vet man inte. Men... Vad får vi uppleva om vi går till Friendsstaden idag och i helgen? Hästar i massor. I världsklass? Mm, absolut. Mm. Mm. Och hur kommer det gå? Vad har ni för målbild? Jag tror vi sitter i... I fallande eller stigande skala. Eller andra håller kanske, det vet man aldrig. Är det någon som vill invända mot den beskrivningen? Ja, det gör vi på platsen. Invänder. Vi invänder senare. Ja, vi invänder med senare. Med resultat. Eller hur? Bra. Ja, det är en stor fest i alla fall, och många entusiaster kommer sitta bänkade och njuta av detta. Tack snälla för att ni kom hit och gästade oss. Tack. Lycka till. Tack.